ner på den här stenen. Den här då. Jag har suttit klockor helt enkelt. Ja, för han följde med, jag vet inte. Ja. Jag tror du först hade Helmans linen. Men... Nej. Lite rakt. Nej, inte jättebart. Den här sitter inte stjärten den här eller? Usch. Du vet, det var lite fin. Ja. Omlänkade, Martin. Är det det? Nej, men vintrar det. Sätt dig med hoven. Var är man då? Ja, nu ser jag. Har du sett den, Olle? Ja, jag fick ner det. Vi lastade vid nu, Mackan. Han har nog Mackan. Eller inte. Vet du vad du var? Det är ett jag. Ja. Känner bra bromsen här? Den är helt jävla underbar. Ja, mot en ambassadör liksom. Nu hade jag kunnat bränt fyra när den här dörren. Det var ju lätt, va? Ja. Harry, gå ner och ta den här nu då. Harry, yes. Vad i helvete? Uff. Här, nu. Ta upp. Härligt! Grattis, Bobbe!